50-talet är en tid av ekonomisk utveckling. Men folk är missnöjda med kungahusets västvänliga hållning. Störst är missnöjet inom militären. 1958 tar oppositionen till vapen. Kungen och kronprinsen avrättas. Militären tar makten under ledning av Abd al-Karim Qasim. De har stöd av kommunisterna och av det arabnationalistiska baspartiet. En av medlemmarna i baspartiet är den 21-årige Saddam Hussein. Nu börjar en blodig maktkamp. Kommunister och baspartister vänder sig mot premiärministern Qasim. Regimen svarar med en klappjakt på oppositionella. Tusentals dödas och nu förbjuds kommunistpartiet. Fratts mormor är övertygad kommunist. Partiarbetet är förenat med livsfara. Men hon hittar ett sätt att lura regimen. Hon syr klänningar till sin 7-åriga dotter att ta på sig när de går på besök i stan. Och i de där kragarna hade hon små meddelanden, alltså hon hade sytt in det, små meddelanden till partimedlemmar som de skulle ha. Så hon använde sin dotter för att smuggla precis, meddelanden? Precis, precis. Och jag antar att det var ju ganska... Jag menar, vem skulle misstänka en dam med ett litet barn liksom, i en söt klänning? Jag tror inte att folk hade tänkt så på den tiden, det är väl det som var poängen. Förstår din mamma att hon smugglar meddelanden för kommunisterna? Jag tror att mormor förklarade mer. Ju äldre hon blev, desto mer började hon upptäcka och söka själv efter kunskap inom kommunismen. Och blev väl också övertygad mer eller mindre. Familjen kommer att få betala ett högt pris för sin politiska övertygelse. I norr reser sig snart även kurderna mot regimen. De inleder ett gerillakrig mot centralmakten. Det kommer att pågå i 10 år och 100 000 människor kommer att dö. Premiärminister Qasim utsätts för flera mordförsök. Bakom en mordkomplott står 17 medlemmar inom baspartiet. En av konspiratörerna lyckas undfly sin dödsdom förklädd till beduin. Fotot är taget i Kairo efter den lyckade flykten. Han heter Saddam Hussein. Den 8 februari 1963 störtas Qasim. Dagen därpå avrättas han. Premiärministerns sönderskjutna kropp visas upp i tv för att injaga skräck hos politiska motståndare. Bakom kuppen står baspartister och militärer. Nej, det fanns någon svart, vit, alltså så här väldigt tydlig bild. Här har de ju en bild tillsammans. Fratts mamma Korea arbetar på irakiska kommunistpartiets tidning. Där träffar hon Haji. Han är 3 år äldre och har redan fängslats en gång av regimen. Ofta glad, alltså så här ler. Han ler väldigt, väldigt mycket och skrattar mycket, så här skämtsam. Det är min pappa. Kort och flint. Min mamma är beredd att ge bort hela världen för min far. Allt. Barn, jorden, universum, allt. Alltså kittet. För hans skull, för hon älskar han så mycket. Och jag tror att han kände också likadant för henne. Och de var som tvillingar. De två, de var ju tillsammans hela tiden. De blev med varandra en stund. Vad drömmer de om? Ett fritt, demokratiskt Irak. Där folk har lika rätt, lika värde. Kvinnor som män, rika som fattiga. Det är väl det de drömmer om. ...1968 kopplar baspartiet greppet om landet. Ahmad Hassan al-Bakr blir president. Vid sin sida har han Saddam Hussein. Han är bara 31 år, men en man som sprider fruktan. Saddam får ansvar för säkerhetsfrågor och rensar ut tusentals officerare, tjänstemän och oliktänkande. Den nya regeringen skriver en socialistisk författning, och Saddam avancerar snart till vicepresident. Under 70-talet börjar ett nytt Irak ta form. Regeringen skriver fredsavtal med kurderna efter 10 år av strider. Men vapenvilan kommer inte bli långvarig. Irak tecknar också avtal med Sovjetunionen. De levererar vapen och tusentals sovjetiska militärrådgivare.
Dessutom gör man affärer med USA och Frankrike. Man köper avancerad teknologi för att kunna bygga kärnreaktorer och tillverka kemiska vapen. Under vicepresident Saddam Husseins ledning tar staten kontrollen över landets oljetillgångar. När oljekrisen drabbar världen 1973 strömmar pengarna in i landet. Tiderna är goda. Men Iraks militära och teknologiska samarbete med västvärlden kommer att få konsekvenser in i våra dagar. Fratt föds 1976 i Bagdad. Hennes pappa Hadji fängslas igen. Nu är det ökända Abu Ghraib-fängelset. Han släpps ur fängelset, märkt av tortyr. Men nu finns ingen återvändo. Den politiska kampen är hans liv. Ingen trodde att det skulle bli så. Så när de väl hade redan börjat och förlusterna började komma det ena efter den andra, pappa, pappa, pappa. Det är då det som gäller, liksom, okej, ska vi köra på eller ska vi skita i det? Och när du väljer att köra på, ja, då är du med. Det är liksom, det finns inget grått, det är antingen svart eller vit. Men när familjens vänner mördas och försvinner spårlöst blir situationen ohållbar. 1978, när Fratt bara är 2 år gammal, flyr familjen Irak med falska papper. Juli 1979. Nu står Saddam Hussein vid sitt mål. På de officiella bilderna tackar president al-Bakr för sig. Men i själva verket har Saddam tvingat bort honom. Nu är han Iraks nya president. Inom några år har Saddam Hussein avrättat flera hundra inom det egna partiet. Han gör sig av med alla inre hot. Men nu kommer det utifrån. Ayatollah Khomeini har tagit makten i grannlandet Iran. Khomeinis regim är shiitisk och uppmanar Iraks shia-muslimer att resa sig mot den trolösa basregimen i Bagdad. Saddam Hussein bemöter ayatollans hot med brutalitet. Hundratals irakiska shia-muslimer avrättas och tiotusentals flyr. Nu står länderna på randen till krig. Fratts familj har flytt till Syrien. Men inte heller där går de säkra för Saddams agenter. Föräldrarna vill ge dottern utbildning och trygghet och fattar ett stort beslut. Hon skickas till internatskola i Sovjet. Fratt är 5 år gammal. Jag börjar inte tänka på att jag har lämnat min mamma och pappa förrän alltså planet är uppe i luften. Då får jag en sån där lite kanske obehaglig känsla eller så här lite oro, typ att oj, nu är de inte här. Hon kommer inte att återförenas med sin familj förrän om 9 år. Den 22 september 1980 inleder Irak ett massivt anfall mot Iran. Saddam tror på en lätt seger. Han har mäktigt stöd. USA, Sovjet och sina arabiska grannar. Irakierna erövrar snabbt stora landområden. Men något lätt blixtkrig blir det inte. Iran gör hårt motstånd. Och inom 1 år har de jagat bort de irakiska inkräktarna. Nu börjar ett långt och blodigt ställningskrig. Skyttegravarna löper 100 mil längs gränsen. Ayatollans Iran har en djävulsk taktik för att knäcka de irakiska soldaterna. Man skickar fram våg efter våg av obeväpnade barn. De mejas ner brutalt, men ersätts snabbt av nya. Iraks kurder har nu fått stöd från Iran och deras motstånd är framgångsrikt. Men nu beslutar sig Saddam att en gång för alla krossa dem. 2000 kurdiska byar jämnas med marken. Minst 50 000 människor dödas. Den mest omtalade grymheten sker den 16 mars 1988 i Halabja. Saddam Husseins flygvapen släpper giftgas över den kurdiska staden. 5000 människor dör en fasansfull död. De flesta är kvinnor och barn. This is the sample of the cyanide bomb's action. As you see, the man holding his kid. I augusti 1988 blir det vapenvila mellan Iran och Irak.
Över 1 miljon människor har dött i striderna. Men ingen har segrat. Trots kriget och massakrer på kurder fortsätter USA att stödja Saddam Husseins Irak. Men stödet kommer snart att få ett abrupt slut. Irak är djupt skuldsatt efter kriget mot Iran. Och nu krävs Irak på miljardbelopp från grannlandet Kuwait. Men Saddam tänker inte betala tillbaka skulden. Istället återupplivar han en gammal gränstvist med det lilla sheikdömet för att komma åt deras olja. Och den 2 augusti 1990 går irakiska trupper in i Kuwait. Saddam förlitar sig på sina mäktiga amerikanska och arabiska allierade. Men det ska visa sig vara en missbedömning. Redan samma dag fördömer FN:s säkerhetsråd invasionen och hårda ekonomiska sanktioner införs. I november ställer FN ultimatum. Irakierna ska lämna Kuwait. Men Saddam Hussein trotsar världssamfundet. Have no choice but to drive Saddam from Kuwait by force. Över 30 stater deltar i FN-alliansens anfall mot Irak. Majoriteten av trupperna är amerikanska. Irak svarar med skuddmissiler. Och västvärlden fasar för vad den irakiska diktatorn ska göra med sina kemiska vapen. En arsenal de själva hjälpt dem att bygga upp. FN-alliansen under general Schwarzkopf utlovar ett kliniskt krig. Men de smarta bomberna träffar inte alltid målen. Hundratals oskyldiga irakier dödas när ett skyddsrum bombas. Många av dem är barn. Fratt är 14 år. Familjen har fått asyl i Sverige. Hon åker från internatskolan i Sovjetunionen till Gotland. Hon återförenas med föräldrarna som hon knappt sett på 9 år. Fratt känner sig mer rysk än arabisk, har inga minnen alls från Irak och hamnar i gräl med sin pappa. Men jag vill inte tillbaka till Irak för att det är inte mitt land. Såklart det är ditt land. Det är det vi kommer ifrån. Det är vårt land. Jo, det är ditt land, pappa. Det är inte mitt land. Vad är ditt land då, säger han? Det här är inte ditt land. Ja, nej. Kanske inte. Vet inte. Men just nu är det. Men pappan har en dröm om en framtid i Irak. Den ska komma att förverkligas, men till ett mycket högt pris. I februari sätter FN-alliansen in marktrupperna. 2 dagar senare jublar Kuwaits befolkning medan Saddams trupper retirerar. Men blodet ska fortsätta flyta. President Bush uppmanar det irakiska folket att resa sig mot sin diktator. Kurderna och shia-muslimerna följer uppmaningen. De tar upp kampen mot Saddam Hussein. Men Saddam svarar med en skoningslös slakt. Minst 50 000 shia-muslimer dör och 2 miljoner kurder flyr. Saddam Husseins stridsflyg jagar civila i bergen. Och fosforbomberna bränner obarmhärtigt upp män, kvinnor och barn på flykt. Men mitt i misären sås ändå fröt till kurdiskt självstyre. Under resten av 90-talet försöker FN förgäves få Saddam Hussein att skrota alla anläggningar för kärnvapen, kemiska och biologiska vapen. Och FNs sanktioner fortsätter plåga det redan hårt prövade irakiska folket. Men snart händer något som sätter irakierna på ännu större prov. En hel värld chockas den 11 september 2001 och ställer sig frågan vem som är kapabel till denna grymhet. Saddam Hussein förnekar alla kopplingar till dådet. Men den nya amerikanske presidenten George W. Bush har fattat ett beslut. Either you are with us or you are with the terrorists. Några veckor efter 11 september anfaller USA Afghanistan och snart står Irak på tur. States like these and their terrorist allies constitute an axis of evil, arming to threaten the peace of the world. Omvärlden är skeptisk till de amerikanska invasionsplanerna.
Många tvivlar på kopplingen mellan Irak och terrordåden i New York. Men Bush har ytterligare ett argument för att gå i krig. Massförstörelsevapen. Men FNs inspektörer hittar inga sådana vapen. Och nu agerar Bush utan stöd från FN. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict. Men Saddam Hussein och hans söner vägrar. Tre dagar senare angriper de USA-ledda styrkorna i en nattlig attack. Bagdad faller efter knappt tre veckors krig. Och den enorma statyn av diktatorn välts över ända. Saddam Hussein grips 7 månader senare i en jordhåla utanför hemstaden Tikrit. Och nu tror alla att friheten kommit till Irak. Men det här är bara början. Frats föräldrar är bland de första exilirakier som återvänder till hemlandet. Pappa Hadji blir sekreterare i kommunisternas fackförbund. Fratt och hennes barn sitter hemma i Sverige och följer nyheterna från ett oroligt Irak. En dag ringer hon upp sin pappa. Jag sa till honom, pappa, jag är orolig för dig. Jag vill att du ska komma hem. Men samtalet bryts. Det bryts? Jo, det bryts. Och jag får ge ett svar. Och jag kan inte nå han. Och jag antar att han kunde inte nå mig heller om han nu försökte ringa tillbaka. Ja, telefonlinjen var riktigt dåliga. Så det är det mer eller mindre. Har du tänkt på det många gånger? Kunde jag sagt något mer? Jo, det har jag gjort. Men det får man ju aldrig veta. Amerikanerna hade en plan för kriget, men ingen för freden. De har formellt lämnat över den politiska makten till irakierna. Men våldet exploderar igen. Och mitt i kaoset är det val i Irak. Det nya parlamentet utser kurdledaren Jalal Talabani till Iraks president. Under Iraks korta historia har makteliten kommit från den sunnitiska delen av befolkningen. I det nya Irak får shiiter och kurder ett större inflytande. Men nya krafter börjar göra sig hörda i det krigshärjade landet. En är sunnimuslimen Sarkavis väpnade grupp, kallad irakiska al-Qaida. Nu förklarar han krig mot de otrogna shia-muslimerna. I gatustrider, självmordsattacker och bombattentat dödas tiotusentals människor. Och i skuggan av våldet försöker irakierna klara vardagen. Iraks befrielse har haft ett högt pris. Den 5 november 2006 är epoken Saddam Hussein över. Diktatorn döms till döden. Han avrättas genom hängning. ...2007 finns 160 000 utländska soldater i Irak. Under året skickar USA ytterligare 30 000 man. Och man lyckas stävja våldet. Men 2 miljoner irakier lever fortfarande på flykt i landet. Och i grannländerna finns ytterligare ett par miljoner irakiska flyktingar. Frats pappa Hadji blir 55 år gammal. Han hittas i sitt hem, misshandlad, torterad, strypt med en elkabel. Helt plötsligt så är han borta. Bara så här. Väck. Och för vad? Ja, för att han ska befria eller han ska kämpa för någonting. Herregud, i och med att jag känner att det här är mitt hem och det här är mitt land och det är här jag hör hemma, så känns det att det, han borde ju tycka detsamma. För att här är hans familj och här är hans barn och barnbarn och de har haft ett liv här. Varför kunde han inte bara nöja sig med det? Och varför kunde han inte det? För att det är inte hans. Och han hade redan offrat för mycket för det som fanns någon annanstans.
Under 2008 och 2009 vågar sig de utländska oljebolagen tillbaka till Irak. De sista amerikanska trupperna ska ha lämnat landet 2011. I den kurdiska delen går arbetet framåt med att bygga upp ett självstyre. Men resten av Irak är fortfarande slaget i spillror. Plågat av arbetslöshet och vattenbrist. Utan ordentligt fungerande sjukvård och skolor. Och fortfarande är våldet närvarande i den irakiska vardagen. Drygt 90 år efter att Irak bildas har landet sett mer av krig och död än av fred och frihet. Etniska konflikter, en maktfullkomlig diktator och utländska invasioner har sargat landet där vår civilisation en gång föddes. Premiärministerns sönderskjutna kropp visas upp i tv för att injaga skräck hos politiska motståndare. Bakom kuppen står baspartister och militärer. Men det fanns någon svart, vit, alltså så här väldigt tydlig bild. Mm. Här har de ju en bild tillsammans. Frats mamma Korea arbetar på irakiska kommunistpartiets tidning. Där träffar hon Haji. Han är 3 år äldre och har redan fängslats en gång av regimen. Ofta glad, alltså så här, ler. Han ler väldigt, väldigt mycket och skrattar mycket, så här, skämtsam. Det är min pappa. Kort och flint. Min mamma är beredd att ge bort hela världen för min far. Allt. Barn, jorden, universum, allt. Alltså kittet. För hans skull, för hon älskar han så mycket. Och jag tror att han kände också likadant för henne. Och de var som tvillingar. De två, de var ju tillsammans hela tiden. De blev med varandra en stund. Vad drömmer de om? Ett fritt, demokratiskt Irak, där folk har lika rätt, lika värde. Kvinnor som män, rika som fattiga. Det är väl det de drömmer om. ...1968 kopplar baspartiet greppet om landet. Ahmad Hassan al-Bakr blir president. Vid sin sida har han Saddam Hussein. Han är bara 31 år, men en man som sprider fruktan. Saddam får ansvar för säkerhetsfrågor och rensar ut tusentals officerare, tjänstemän och oliktänkande. Den nya regeringen skriver en socialistisk författning och Saddam avancerar snart till vicepresident. Under 70-talet börjar ett nytt Irak ta form. Regeringen skriver fredsavtal med kurderna efter 10 år av strider. Men vapenvilan kommer inte bli långvarig. Irak tecknar också avtal med Sovjetunionen. De levererar vapen och tusentals sovjetiska militärrådgivare. Dessutom gör man affärer med USA och Frankrike. Man köper avancerad teknologi för att kunna bygga kärnreaktorer och tillverka kemiska vapen. Under vicepresident Saddam Husseins ledning tar staten kontrollen över landets oljetillgångar. När oljekrisen drabbar världen 1973 strömmar pengarna in i landet. Tiderna är goda. Men Iraks militära och teknologiska samarbete med västvärlden kommer att få konsekvenser in i våra dagar. Fratt föds 1976 i Bagdad. Hennes pappa Hadji fängslas igen. Nu är det ökända Abu Ghraib-fängelset. Hans hos politiska motståndare. Bakom kuppen står baspartister och militärer. Men det fanns någon svart, vit, alltså så här väldigt tydlig bild. Mm. Här har de ju en bild tillsammans. Frats mamma Korea arbetar på irakiska kommunistpartiets tidning. Där träffar hon Haji. Han är 3 år äldre och har redan fängslats en gång av regimen. Ofta glad, alltså så här, ler. Han ler väldigt, väldigt mycket och skrattar mycket, så här, skämtsam. Det är min pappa. Kort och flint.
Min mamma är beredd att ge bort hela världen för min far. Allt. Barn, jorden, universum, allt. Alltså kittet. För hans skull. För hon älskar han så mycket. Och jag tror att han kände också likadant för henne. Och de var som tvillingar. De två, de var ju tillsammans hela tiden. De blev med varandra en stund. Vad drömmer de om? Ett fritt, demokratiskt Irak. Där folk har lika rätt, lika värde. Kvinnor som män, rika som fattiga. Det är väl det de drömmer om. ...1968 kopplar baspartiet greppet om landet. Ahmad Hassan al-Bakr blir president. Vid sin sida har han Saddam Hussein. Han är bara 31 år, men en man som sprider fruktan. Saddam får ansvar för säkerhetsfrågor och rensar ut tusentals officerare, tjänstemän och oliktänkande. Den nya regeringen skriver en socialistisk författning, och Saddam avancerar snart till vicepresident. Under 70-talet börjar ett nytt Irak ta form. Regeringen skriver fredsavtal med kurderna efter 10 år av strider. Men vapenvilan kommer inte bli långvarig. Irak tecknar också avtal med Sovjetunionen. De levererar vapen och tusentals sovjetiska militärrådgivare. Dessutom gör man affärer med USA och Frankrike. Man köper avancerad teknologi för att kunna bygga kärnreaktorer och tillverka kemiska vapen. Under vicepresident Saddam Husseins ledning tar staten kontrollen över landets oljetillgångar. När oljekrisen drabbar världen 1973 strömmar pengarna in i landet. Tiderna är goda. Men Iraks militära och teknologiska samarbete med västvärlden kommer att få konsekvenser in i våra dagar. Fratt föds 1976 i Bagdad. Hennes pappa Hadji fängslas igen. Nu är det ökända Abu Ghraib-fängelset. Han släpps ur fängelset, märkt av tortyr. Men nu finns ingen återvändo. Den politiken mellan Iran och Irak. Över 1 miljon människor har dött i striderna. Men ingen har segrat. Trots kriget och massakrer på kurder fortsätter USA att stödja Saddam Husseins Irak. Men stödet kommer snart att få ett abrupt slut. Irak är djupt skuldsatt efter kriget mot Iran. Och nu krävs Irak på miljardbelopp från grannlandet Kuwait. Men Saddam tänker inte betala tillbaka skulden. Istället återupplivar han en gammal gränstvist med det lilla sheikdömet för att komma åt deras olja. Och den 2 augusti 1990 går irakiska trupper in i Kuwait. Saddam förlitar sig på sina mäktiga amerikanska och arabiska allierade. Men det ska visa sig vara en missbedömning. Redan samma dag fördömer FN:s säkerhetsråd invasionen och hårda ekonomiska sanktioner införs. I november ställer FN ultimatum. Irakierna ska lämna Kuwait. Men Saddam Hussein trotsar världssamfundet. No choice but to drive Saddam from Kuwait by force. Över 30 stater deltar i FN-alliansens anfall mot Irak. Majoriteten av trupperna är amerikanska. Irak svarar med skuddmissiler. Och västvärlden fasar för vad den irakiska diktatorn ska göra med sina kemiska vapen. En arsenal de själva hjälpt dem att bygga upp. FN-alliansen under general Schwarzkopf utlovar ett kliniskt krig. Men de smarta bomberna träffar inte alltid målen. Hundratals oskyldiga irakier dödas när ett skyddsrum bombas. Många av dem är barn. Fratt är 14 år. Familjen har fått asyl i Sverige. Hon åker från internatskolan i Sovjetunionen till Gotland. Hon återförenas med föräldrarna som hon knappt sett på 9 år. Fratt känner sig mer rysk än arabisk, har inga minnen alls från Irak och hamnar i gräl med sin pappa. Men jag vill inte tillbaka till Irak för att det är inte mitt land. Såklart det är ditt land, det är det vi kommer ifrån, det är vårt land. Jo, det är ditt land, pappa, det är inte mitt land. Vad är ditt land då, säger han? Det här är inte ditt land. Ja, nej, kanske inte, vet inte. Men just nu är det.
men pappan har en dröm om en framtid i Irak. Den ska komma att förverkligas, men till ett mycket högt pris. I februari sätter FN-alliansen in marktrupperna. Två dagar senare jublar Kuwaits befolkning medan Saddams trupper retirerar. Tiderna är goda. Men Iraks militära och teknologiska samarbete med västvärlden kommer att få konsekvenser in i våra dagar. Fratt föds 1976 i Bagdad. Hennes pappa Hadji fängslas igen. Nu är det ökända Abu Ghraib-fängelset. Han släpps ur fängelset, märkt av tortyr. Men nu finns ingen återvändo. Den politiska kampen är hans liv. Ingen trodde att det skulle bli så. Så när de väl hade redan börjat och förlusterna började komma det ena efter den andra, papp. Det är då det som gäller, liksom, okej. Ska vi köra på eller ska vi skita i det? Och när du väljer att köra på, ja, då är du med. Det är liksom, det finns inget grått, det är antingen svart eller vit. Men när familjens vänner mördas och försvinner spårlöst blir situationen ohållbar. 1978, när Fratt bara är 2 år gammal, flyr familjen i Irak med falska papper. Juli 1979. Nu står Saddam Hussein vid sitt mål. På de officiella bilderna tackar president al-Bakr för sig. Men i själva verket har Saddam tvingat bort honom. Nu är han Iraks nya president. Inom några år har Saddam Hussein avrättat flera hundra inom det egna partiet. Han gör sig av med alla inre hot, men nu kommer det utifrån. Ayatollah Khomeini har tagit makten i grannlandet Iran. Khomeinis regim är shiitisk och uppmanar Iraks shia-muslimer att resa sig mot den trolösa basregimen i Bagdad. Saddam Hussein bemöter ayatollans hot med brutalitet. Hundratals irakiska shia-muslimer avrättas och tiotusentals flyr. Nu står länderna på randen till krig. Fratts familj har flytt till Syrien. Men inte heller där går de säkra för Saddams agenter. Föräldrarna vill ge dottern utbildning och trygghet och fattar ett stort beslut. Hon skickas till internatskola i Sovjet. Fratt är 5 år gammal. Jag börjar inte tänka på att jag har lämnat min mamma och pappa förrän alltså planet är uppe i luften. Då får jag en sån där lite kanske obehaglig känsla eller så här lite oro, typ att oj, nu är de inte här. Hon kommer inte att återförenas med sin familj för en av 9 år. Den 22 september 1980 inleder Irak ett massivt anfall mot Iran. Saddam tror på en lätt seger. Han har mäktigt stöd. USA, Sovjet och sina arabiska grannar. Irakierna erövrar snabbt stora landområden. Men något lätt blixtkrig blir det inte. Men nu finns ingen återvändo. Den politiska kampen är hans liv. Ingen trodde att det skulle bli så. Så när de väl hade redan börjat och förlusterna började komma det ena efter den andra, papp. Det är då det som gäller, liksom, okej. Ska vi köra på eller ska vi skita i det? Och när du väljer att köra på, ja, då är du med. Det är liksom, det finns inget grått, det är antingen svart eller vit. Men när familjens vänner mördas och försvinner spårlöst blir situationen ohållbar. 1978, när Fratt bara är 2 år gammal, flyr familjen i Irak med falska papper. Juli 1979. Nu står Saddam Hussein vid sitt mål. På de officiella bilderna tackar president al-Bakr för sig. Men i själva verket har Saddam tvingat bort honom. Nu är han Iraks nya president. Inom några år har Saddam Hussein avrättat flera hundra inom det egna partiet. Han gör sig av med alla inre hot. Men nu kommer det utifrån. Ayatollah Khomeini har tagit makten i grannlandet Iran. Khomeinis regim är shiitisk och uppmanar Iraks shia-muslimer att resa sig mot den trolösa basregimen i Bagdad. Saddam Hussein bemöter ayatollans hot med brutalitet. Hundratals irakiska shia-muslimer avrättas och tiotusentals flyr.
Nu står länderna på randen till krig. Frats familj har flytt till Syrien. Men inte heller där går de säkra för Saddams agenter. Föräldrarna vill ge dottern utbildning och trygghet och fattar ett stort beslut. Hon skickas till internatskola i Sovjet. Fratt är 5 år gammal. Jag börjar inte tänka på att jag har lämnat min mamma och pappa förrän alltså planet är uppe i luften. Då får jag en sån där lite kanske obehaglig känsla eller så här lite oro, typ att oj, nu är de inte här. Hon kommer inte att återförenas med sin familj förrän om 9 år. Den 22 september 1980 inleder Irak ett massivt anfall mot Iran. Saddam tror på en lätt seger. Han har mäktigt stöd. USA, Sovjet och sina arabiska grannar. Irakierna erövrar snabbt stora landområden. Men något lätt blixtkrig blir det inte. Iran gör hårt motstånd. Och inom 1 år har de jagat bort de irakiska inkräktarna. Nu börjar ett långt och blodigt ställningskrig. Skyttegravarna löper 100 mil längs gränsen. Ayatollans Iran har en djävulsk taktik för att knäcka de irakiska soldaterna. Man skickar fram våg efter våg.